Virkesförrådet, alltså volymen virke som står i din skog. Det är viktigt att känna till när du ska planera ditt skogsbruk. Du kan läsa av virkesförrådet i din skogsbruksplan. Men om du inte har någon skogsbruksplan, eller om den kanske är för gammal, så finns det ett annat sätt som du kan beräkna virkesförrådet på. Nu ska jag visa hur. Det jag behöver veta är beståndets övre höjd och grundyta. Övre höjd är höjden på de grövsta träden i skogen. Här har jag hittat en riktigt grov tall, så den ska jag mäta höjden på. meter. Nu ska jag mäta grundytan, alltså hur många kvadratmeter stam det står per hektar. Det gör jag med ett relaskop. 28 kvadratmeter per hektar. Så, nu har jag de mått jag behöver. Då går jag in på en mobil, surfplatta eller dator och skriver in skogskunskap.se och klickar mig vidare på räkna med verktyg, mäta och klassa och virkesförråd. Och det här är ju en tallskog, så jag fyller i tall. Och vi är i norra Sverige. Och den övre höjden var 19 meter. Och grundytan var 28 kvadratmeter per hektar. Och så klickar jag i visa virkesförråd. Och då ser vi att virkesförrådet i den här skogen är 215 skogskubikmeter per hektar. Svårare än så är det inte.